Vi dyker ner i Sveriges artrikaste hav. Här på västkusten har det varit hummerpremiär. En högtidsdag för många västkustbor. Hummen, havets svarta guld, som kan bli mer än 60 år gammal, är eftertraktad. Varje boj har en hummertina knuten vid sig. Men alla hummertinor är inte bojförsedda. Havs- och vattenmyndigheten uppskattar att upp till 4 000 går förlorade varje år. Vissa är öppna, men många fortsätter att fiska för alltid. Så kallade spöktinor. Samtidigt är forskningen enig. Humrar är kännande varelser som upplever både stress och smärta. I våra grannländer Danmark och Norge är det förbjudet att koka hummer levande av djuretiska skäl. Men i Sverige finns ännu så länge inte sådana regler. Havets invånare har exkluderats. SLU bedömer att hummerbeståndet på västkusten ligger under biologiskt hållbara nivåer. Samma varningssignaler kommer från Norge. Men ännu har inga nya fiskerestriktioner kommit.